Ja, men då kör vi. Vänta, nej, gå bakåt och så får du gå åt sidan lite. Alla maskinister är olika. Det gäller att de tar det lugnt upp. Bra. För att när maskinen väger över från ramperna ner på trailerbordet, det är då den kan vrida på sig ganska lätt. Är man för stressad och kör på en maskin då, då kan man halka av. Snyggt. Lastningen av bandgrävaren gick ju väldigt smidigt. Det var en rutinlastning kan man säga.